står vi utanför Trunäs golfklubb utanför Karlskrona, och den 2 augusti så kommer vi spela KK Open. KK Open körde igång 2006 för supporter och sponsorer, men i år så har man gjort en helt annan inriktning. Eller rättare sagt, från 2011 så gjorde man en annan inriktning. Då flyttade man ut till Trunäs golfklubb och då körde en scramble-tävling istället. Nytt för är att tävlingen bytte namn från KK Open till KK Open hosted by OEL of Sweden. Ett klädföretag som går in och är en samarbetspartner i denna tävlingen. Och huvudmannen i OEL, det är bland annat Olve Ekman Larsson, NHL-spelaren som är känd både från Tre Kronor, som sagt var NHL, och laget Phoenix Coyotes. Jag tycker vi gör så att vi stämmer av lite med Olve vad han tycker och tänker om just att gå in med OEL of Sweden i KK Open. Snyggt slag. Jag tror vi gör så att vi avbryter Olve Ekman Larsson här med hans träning. Häng med! Då står vi här med Olve Ekman Larsson från Tingsryd ursprungligen, men faktiskt på besök i Sverige från Phoenix. Haft en fantastisk säsong i Phoenix denna säsongen. Din bästa säsong måste man väl säga. Kan du berätta lite kort bara, Olve, om dina bravader i USA? Ja, nej, men jag tycker att det har funkat bra denna säsongen, och poängmässigt så var det min bästa säsong. Men sen så man kan inte bli nöjd, man måste vilja utvecklas också. Nu ska du utvecklas och även skörda framgångar här i Sverige, fast på en helt annan säng. Du ska vara med i KK Open med, inte kanske dig som i första hand som person, utan ditt företag OEL of Sweden. Kan du berätta lite, vad är det för något företag? Ja, nej, jag har startat upp det med två gamla kompisar, och det är väl snart ett år sedan vi kom ut officiellt, och det har rullat på jättebra det första året. Och framförallt så tanken är ju inte att kanske dra in några jättesummor med pengar just nu, men framöver här så skulle vi jättegärna vilja vara med och skänka pengar till föreningar och liksom hjälpa dem som har hjälpt mig på vägen. Det är väl det som jag ska göra av pengarna som vi går plus. Sen kan jag inte stå för vad de andra ska göra med dem, men det är väl ingen jätte att vi har startat upp det här för att tjäna några pengar. Det är en rolig grej, och vi gör det framförallt jätteseriöst, och det är en seriös business. Kan du berätta just om businessen? Vad är det för någonting? Vilka produkter är det ni marknadsför, så att säga? Ja, det är framförallt kepsar, underkläder, t-shirt, och sen så skulle vi vilja liksom utveckla och få in mer produkter, men vi har sagt det att vi ska ta allt lite långsamt här och göra de grejerna vi har nu lite bättre och bättre kvalitet, och sen så när vi känner att vi har gjort det så vill vi ha in fler produkter. Nu befinner vi oss på Trummenäs strax utanför Karlskrona, Trummenäs golfklubb. Den 2 augusti så går det en tävling av stapeln som heter KK Open. Nu i år KK Open hosted by OL of Sweden. Varför blev det samarbete just med Karlskrona hockeyklubb? Ja, nej, men som sagt, jag är från Tingsryd, men det är inte jag som person som ska föreknippas med golfturneringen. Det är ju OL of Sweden, och jag tycker att även om jag är från Tingsryd så tycker jag att det är bra att komma ut i lite annan miljö också, lite annan en annat sällskap än Tingsrydbo, och vi vill ju vidga våra vyer och till en bra sak. Jag tycker att det gäller att satsa på, ja, det är nära och bra till Karlskrona, och sen är jag född där, så att jag tyckte det var en bra start. Och sen tanken är väl att vi ska kunna komma ut lite runt om länen här också. Du säger vi, och då tänker jag lite så här, för att det är faktiskt här att vi kan ju avslöja här nu, du kommer faktiskt vara med och tävla i själva tävlingen också. Är det så att du kanske kommer ta med dig några speciella personer, några kompisar från over there hit kanske? Ja, vi kommer inte avslöja några namn, men det kommer komma tre NHL-spelare som kommer spela samma boll. Trevligt, då kanske vi får se en del skrikande damer eller små tjejer efter er också då kanske. Ja, det vet jag inte, men det hade väl inte varit fel.
scramble-tävling är ju detta då. Vad kan du om scramble alltså? Nej, det är inte mycket. Jag spelar inte så mycket golf egentligen, mer än att vi går ut när vi är lediga. Där är vi inget grönt kort i Sverige, men spelar ganska ofta i USA när vi har någon ledig dag sådär. Om du skulle sända någon speciell hälsning till inte bara Karlskrona hockeyklubbs support, utan supportrar i allmänt hockey i Sverige, om man säger, vad skulle du säga då? Ja, nej, men det är väl att komma och stötta alla som spelar, och jag tror att, eller jag vet att det kommer bli en rolig dag och, med mycket skratt och ja, bara ha en rolig tid med alla som är, kommer och kolla. Då tackar vi dig, Oliver, och alltså KK Open hosted by OEL of Sweden 2 augusti, och vi ser fram emot att få träffa dig då och se hur du svingar då, inte bara här på mattan. Nej, jag hoppas att jag hinner träna lite, annars så kommer ni få ett gott skratt. Tack så mycket. Tack.